Då ska jag utföra den här beräkningen. Jag tar och skriver likhet här direkt efter så jag inte behöver skriva om det här. Sen så måste jag räkna ut vad det blir i den här parentesen först. Så jag får 10 multiplicerat med 2 2 adderat med 10 som är 12. Sedan här nere så kan jag multiplicera 10 och 2 med varandra. För multiplikationen ska jag göra före additionen så det blir 20 här. Och där så har vi plus 10 sådär. 10 gånger 12. 20 plus 10 det är 30 sådär. Och här då kan man antingen välja att räkna ut vad det här blir. Jag har 10 multiplicerat med 12. Det är 120 och så sen har jag 30 där nere. Och båda de här talen är tal som slutar på en nolla. Så att jag kan förenkla här. Så jag kan ta och dela både 120 med 10 så får jag 12. Och tar jag och delar 30 med 10 så får jag 3. Så det här är detsamma som att skriva 12 delat med 3. Och 12 delat med 3. Det går fyra gånger. Sådär. Ett annat sätt att göra det här det är att titta på det här. Jag har 10 multiplicerat med 12 delat med 30. Eftersom det är faktorer här, jag har ett multiplikationstecken här. Så kan jag utföra den här divisionen först. Jag kan förenkla det här uttrycket. För talet 10 och talet 30 är båda tal som är delbara med 10. Och 10 delat med 10 det går en gång. 30 delat med 10 det går tre gånger. Så det här är detsamma som att skriva 1 multiplicerat med 12 som är 12 delat med 3 och det här är 4. Och Om man försöker förenkla så fort man får eh, multiplikationer här i det och nämnare och inte additionstecken, det är att de här multiplikationerna man sen måste göra, de blir inte riktigt lika stora. så så. det finns en fördel att göra så.